Oj, oj, är du ute och åker igen? Norrtälje nu. På väg in mot Norrtälje. Och här nere på vänster sida så hade Twin Club sin klubbkåk en gång i tiden. Där inne. Det var bra länge sedan. Men då var man faktiskt med i Twin Club. Det var lite spännande. Mest för att det var man fick rabatt på lättviktsmotorn där för alla hojdelar där alltså. Så där, blåser lite idag med 9 grader varmt, 10 nu. Ökar lite grann, men det blåser lite fortfarande. Och är man inte i solen när man sitter still så känns det ganska svårt faktiskt ändå. Men fint hojväder, super att åka lite. Ja, då så är vi på väg hemåt igen här. Det är bra att man har nyckeln med sig när man är ute och åker. Lättare att komma in då när man kommer hem liksom. Det är tur man har lite nycklar utspridda sådär så man kan bara åka och hämta. Eller bara komma ihåg och lämna tillbaka dem igen till nästa gång där alltså. Den ena trodde att den andra hade nycklar med sig. Då kan det bli så där alltså. Här kommer en lycklig människa till där och kör. Det är fint. Det är faktiskt bara andra hojen som jag mött idag. Ja, sparsamt med dem. Ändå står han på 10 grader varmt nu. Men blåser lite, gjorde det. Jag åkte ifrån Norrtälje och till Svanberg en sväng. Och tog lilla vägen över Lohärad hem där. Då ville inte riktigt den här remote-kontrollen att fungera. Jösses! Det här är man inte van med i Rimbo, det ska ni veta. Nu har det varit broöppning någonstans. Det var det en som fick spel och gav upp. Och det är liksom enda vägen egentligen att komma runt där. Man kan åka ner vänster också där. Men hade de där placerat sig lite rätt där framme så hade det där funkat alldeles utmärkt. Men det är ju så. Bilens placering, det är ingen som vet var det är längre. Bara jag kommer fram. Så, då så. Rullar vi ut. Så ja, det var den bilkön. Veckans bilkö hade försvunnit. Ja, så är som jag brukar när jag kommer i den här kurvan. Ta ut hojarna och åk. Hoj, hoj.